I'll come up this one. Okay. Okay, there are more smoke in it. Mm-hmm. Två lag. Ska vi dra ner till port istället då? Ja, och det är fyra lag. Totalt sett. Ska vi dra ner till port istället? Jo, vi drar port. Lite port inne är alltid nice. Mm. Det var någon som tog en recon precis under oss. Alltså i farmen. Jag såg den, jag flög över den och sen var den borta. Okej. Okay. Come on. Jag undviker ett lag och så kommer jag fram till ett annat lag som dyker upp från en jävla dörr. I'm back. Ett lag som kommer genom en dörr, herregud. Mm. Eller inte dörr, säger han. Trappan. Usch. Ja, sådana lag vill vi inte ha som kan gå i trappor. Det var inte en trappa till mig. Jag sa fel, det är en steg i här ju. Gud vad du inte kan säga rätt från början. Nej men man måste ju ha lite så här mystik i det hela. Är det en trappa? Ja visst, man kan ju kalla det för mystik om man vill. Eller kalla man det för förvirring. Jag hittar red key card. Nice. Mm. Fan, finns det ingen bil här? Den där. Jo, det finns en bil här. Vi tar den och drar. Yes. Kan du hämta mig eller? Ja. Nice. Hitta en röd låda här. Skva. De skjuter på mig. Ja, alltså, jag försöker hoppa. Bye bye bounty hunters. Bye bye bounty my old friend. I'm come to leaving you again. Det funkar inte fan. Ja det. Hör med gasen. Jag tackar på gasen då. Det är snabb gas, det är på håret. Vi försöker, det kan ju vara värt det. Sidan eller tack, som är inom. Jag såg dig springa framför oss. Fan. Tycker att den blir för stressigt så att vi åker till arenan. Ta en helikopter där och så tar vi den. Arenan? Ja, arenan. Det finns helikopter där. Två cykeln. Okej. Okay. Och sen kan vi åka till Blåmark där. Åh! Oh! Det gör vi. Ja, men den är mer avsides. Ja. Så är nästan bättre då. Woohoo! Money! Motståndaren bara, vad fan håller de på med? De åker
bort till väg, så byter de riktning och åker tillbaka. De bara, nu kommer de tillbaka efter oss. Eller? Jag tar helikoptern här borta. Yes. Jag måste göra såhär så att av. Jag blev beskjuten. Men de var nära min helikopter. Jag sa exakt var han var. Nämen, exakt också. Mm. Ja. Du är så precis. Exakt på millimetern. På pixeln alltså. Det gäller ju egentligen inte att flyga över downtown, men vad gör man inte för att få lite loot? Jag menar, vad gör man inte för att få mycket loot? Ta det loot! Nu ska vi ta det riktigt, riktigt loot här. Men jag är lite för dig och du ändå har kort klar om, så tänkte jag speja och se om det finns folk igen. Jag heter så från Zedda till oss. Mm, du kan väl hålla koll på utanför medan jag går in och hämtar. Jag har varit med många gånger. Var med senast om att det var någon som väntade utanför. Och så bad du att inte hoppa in i bilen. Var det du och jag eller? Jo, det var... Det var riktigt dåligt. Ät en röd låda, så var nice. Oops. Oops, du gjorde sönder helikoptern eller? Oops, ja. Du skadade den. Nice. Hur många? En. Åh, gud vad bra. Vad var det här? Fick du några gaff eller? Nej, det är två, det är två, det är två, det är två. Okej. Okay. Jag satsar på att ta anstånd som fan. Hä? Nej, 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 nej. De är här, de är här, de är här. Exakt, vi är med. Är de inne? Nej, det här. Jag distraherar. Han vågar inte ta loadout. Är de i loadouten eller hos mig? Okej. Okay. Loadout. De försökte skjuta sönder mig med RPG, den jäveln. Fan, jag vill slänga helikoptern på dem, men jag vet inte om det är någon bra idé. Förstår inte det. Ska du komma ner och ta en satchel eller? Nej, för då kommer de hålla oss där. Okej, okay, ska vi bara dra eller? Jo, det har så jävla mycket cash. Aui. Mm, det ser bra ut. Eller den som är under mig nu, men ja. Ja, det är väl ändå bättre här va? Jo. Jag kan till och med släppa loadout. Nej. Hä?
Jag köper två, va? Ja. Jag köper en cell för varje. Mm, gör det. Jo, gör det. Gör det, gör det. Behöver du ammo? Behöver du ammo? Nej, det behöver jag inte. Det tror jag inte. Vad kör du för loadout? Jag tar sniper av Hero. Och så tar jag fully loaded med Ghost. Mm-hmm. Du ska ha growlen. Kanske man ska ha den. Fan. Ah. Fan tog min growl vägen? Tog du den eller? Nej. Min growl är här och din growl är här. Ska jag hämta den åt det? Här är den. Jag släpper den åt det. Ja, men det är inte min. Det här är ju din grow. Nej, det där är din. Det är markerat. Ja, men den jag tog. Åh, men det var inte den jag markerade. Nej, det vet jag. Har bör du för någonting av den här? Nej. Pengar. Du kan köpa någonting. Hur mycket HP har din helikopter? Mina 50. Min har strax 150. Okej. Min har lite mörkare rök än din. köp en airstrike eller någonting. Mm. Behöver du ammo? Eller ska jag ge det? Nej, jag har 150. Vad var det? Ta den här. Om du inte bär på någonting. Men här, jag ger lite. Åtminstone. Då är vi båda 180. Står en helikopter där borta. Nu kommer den, eller? Nej, det var du. Jaha, har du bestämt dig vart du ska ta vägen, eller? Jag väntar på siffran inte. Ja, men när du flyger helikopter så visar du att vi är fortfarande kvar här. Tänker. Jo, det är bra att bestämma sig vart man ska innan man börjar flyga in. Åh, herregud. Ska vi bara droppa på? Jag vet inte. Jag tänker att trainstation. Vad som, du bestämde, blå är en bra byggnad, men den är inte jättebra i zonen. Den är hyfsad då. Fast den är ju, den går ju att komma från olika håll där. Det är ingångar. Vi drar till trainstation tycker jag. Okej, okay. Då gör vi det. Så får du snipa. Ska vi krossa helikoptrarna då eller? Så de inte vet syns att vi är där. Ska vi dumpa helikoptrarna? Ja, det är folk där igen. Okej. Men vi åker hit. Om det inte är någon här. Ja. Ja, det är folk där, det är folk där. Okej. Okay. Oh, de hade en minigun. Det är folk på andra parallellhuset här. Det är som är längst norr. Ska vi dra till boneyard och göra lite recons då? Det fanns flera stycken där, men det var en helikopter där. Jag har väldigt lite HP. Jag ska byta helikopter. Eller ska man det? Jag gör det. För mina ett HP fan.
Okej. Stann... över tre fjärdedelar. Det kostar mig en annan play. Tror jag värt det. Fan, är det ingen recon på tåget? Har de tagit bort det här nu? Ibland så... Ja, det är folk där. Det är folk där. Ja, nu kom den. Det är folk på tåget. Är det? Yes. Jag tyckte de sprang till fyrkant till jag köpte det. Ja, de kanske hoppade av tåget. För... Tror jag. Kom fram precis. Vilket betyder att någon har tagit den. Någon. Ska vi göra den eller? Ska vi göra den? Ja, okej, okay, det gör vi väl. Ja, eller nej, eller vad vill du? Nej, men vi kan göra. Jag kollar bara på kartan om jag kan... Vi hinner. Inte gas, men den åker ju gasen, så... Men ska du behålla helikoptern eller? Jag ska se om jag kan landa den här. Jag väntar på dig. Nej, men behåll den. Flyg bara över. Eller? Okej. Okay. Okay. Så kan du spana om du ser folk. Då åker jag lite framför idag. Mm, gör det. Fan, det var ju 9 sekunder kvar på gasen. Helvete. Ja. Vilken jävla waste. Ja. Åh, gud, vad dåligt. Yes, hit en statue. Fan, vad nice. Du, jag antar att du redan har en start show. Mm. Har du gasmask? Annars finns det här. Oh, det här behöver jag. Snabbare. Fast inne är frågan. Jo, det är du. Eller? Ja, jag tar inte risken. Sniper! Oh, var? Norrut där på ett hyreshus. Yes. Och röda. Plocka upp mig. Nej. Yes. Jag springer utan cover här. Ska vi se vart vi ska dra. Hit. Hoppas att det inte är någon kvar. Det är bra ställe att hålla där. Flyg högt, flyg högt, flyg högt. Så du kan dumpa den och vi kan droppa. Eller? Nej, det kanske är då. Ja. Men det kan inte vara de där. Jag droppar. Okej, då hoppar jag väl upp. Åh, det är en där, för fan! Ja. Okej, då droppar jag inte där. Såg jag inte, för det var ett rose skin. Ja, det är klart du gjorde. Det är väldigt bra ställe. Liksom. Shhh! Jag kan inte med RVD.
Va? Jag tror inte det är någon camper i den här byggnaden, men är det blir arg. Ja, okej. Nej, det är folk. Han röda där. Fortfarande? Det var en som hoppade ner och en som köpte tillbaka nyss, en person. Ja, strunt det där då. Ringer där. Ta, sätt dig här istället. Kolla om det är någon där. Här. Du måste flytta på det nu ändå så. Det är liksom, ja, nice, nice. Kolla om det är någon i orange och annars sätt dig där. Det var någon som kör tillbaka här också. Hallå där. De gjorde den på öra. Akta dig. Alltså du måste göra av med helikoptern nu. Ja. Nej, kom inte härifrån. Du kommer att bli dödad, vad fan? Åh, gud. Det är lugnt. Nej, men alltså jag vill lite mer pay, försöka köpa tillbaka dig. Jag tänkte jag måste försöka lite pengar. Det kommer inte gå, det kommer inte gå. Det är sista... Det sista köpstationen där. Det kommer att vara ett krylla med folk runt om. Ja. Men där är den jäveln. Har du några explosiva grejer liggande så här eller? C4 har du en. Nej, det hade du inte alls. Åh. Vänta bara till gasen pushar. Man har hoppat redan. Jag hör folk under dig. Bra. Men det är bara hipp, det är bara hipp. Du höftskjuter den bara. Nej, ta Macen, den är bättre. Så, du behöver inte ADS-a med den. Perfekt gas. Men du, jag har faktiskt också gjort det. Jag körde en sniper. Och så har jag satt på kikars, eller ja, kikars på den här bara för att ha något lång, lite mellan range liksom. Nej, inte den. Vad är det? Okej. Fan, jag behöver gasmask. Irriterande att du skulle hunnit inte plocka upp den som jag markerade. Ja. Jag såg också att det är en på marken här. Som har trätt av. Ja, då var det väl dumt att hoppa ner från huset. Jo. Det är bra att den där den kommer vara... Fan, 32 man. Det minsta man. Kommer springa på massa... Där. Ja, gud vad dåligt det här var. Siktar skitdåligt där.
Hoppa till blå, hoppa till blå. Oh shit. Nice. Vänta på gasen, vänta. Nej. Du gör rätt, du gör rätt. Spring, spring, spring. Åh, oh, nice. Det är ju skitbra. Fyra motståndare kvar. Han är uppe på taket där kanske. Eller under. Fan om jag hade haft gasmask. Titta, titta vid kanten och skjuta nu. Titta vid kanten och skjuta. Ja. Det är bara en kvar. Jag tror att den är här borta. Men jag vet inte. Bra jobbat! Ja. Yeah. Nej, men fan, behöver vi gasmask? Jo. Eller hur? Fan, det är gasmask alltså. Det är för whiners. Precis. I och för sig, du whinar ju lite åt det i och för sig. Så jag vet inte. Nice! Åh, jag hade noll kill och döda ett! Noll kill och ett kill! Yeah, we had one kill! Yeah! Yeah, strategy! Det var den som den viktiga, alltså det är den som räknas liksom. Var det Gulag eller? Nej, det var en sista där. Det var en sista såklart. Ja, men vad fan. Åh, oh, fy fan vad bra. Åh. Oh. Åh, oh, gud vad bra. Fy fan. Nej, jag behöver gå och lägga mig. Det var en bra avslutning där. Åh, yeah. Oh, fy fan vad kul. Åh, oh, herregud, det bästa är nu, vi måste ju lyckas göra bättre. Och vi har fan inte kampat, vi har varit över hela jävla kartan, vi går över frysen, ja. Vi har varit hårt. Ja, plugga med halva kartan för att åka till bunkern. Ja. Ja, precis. Nej, fy fan vad bra. Så, en kill, allt man behöver vinna och utan att kampa. Men du, frågan är om det, vi måste göra bättre, vi måste få noll kill någon gång att vinna. Ja, men det går. Ja, man kör så här stim, man kör stims. Restock. Nej, men alltså, med stims. Man kan ju vinna genom att ha gasmask. Ja, men precis, men det är det jag pratar om. Stimplay. Köper gasmasker och har stim restock och ammunitionsboxar så att man fyller på sin stim så man kan vara i gasen liksom. Typ i jo. 5 minuter eller något. Men det har varit typ någon är under dig och du är på ett tak. Mm. Och så kring det cirka bara så händer det på det. Mm, precis. Utan att göra om och om igen. Ja, precis. Ja, ja gud. Ja. Kul. Bra ja. Jobbat. Ja. Ja. Du fick se en win häromdagen. För mig. Ja. Nu är det jag vill. Ja, tack. Symbios. Du minns inte grej då? Jag minns inte hur den var. Hur slutade den? Det där 5 i slutet. Nice! Jag kommer inte ihåg det. Du visar ju mig göra lite såhär Rambo-style. Även fan är god att döda dem. Och det här lite taktiskt. Ja, det är inte precis det. En till och det blir... mer humant. Mm. Då du spelar ju gasen rätt bra i trapphuset där också. Jo. Mm. Timing. Jag bara vänta, vänta. Och så bara nej, vänta inte. Du gör rätt. Mm. Mm. Ja, men det var bra avslutet på ett bra sätt liksom. Mm. Och
slutar på topp. Ja, ja precis. Ja. Ja, men jag säger så. Herregud. Ja, så gott. Det kommer jag göra.